Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Jakob Lund, företagssalongen här. Vilket år i ordningen? Ja, det är sjätte året och tolfte tillfället. Vad säger du nu när du har gått runt här lite grann, nu när du har gått drygt halva dagen? Jätteroligt. Jag fick ju frågan där för någon timme sedan. Det var en som ville boka en plats på livstid och det är ju lite häftigt. Ungefär priset spelar ingen roll och då, ja, det är roligt. Fyra våningar och fullsatt? Ja, det är det. Tryck från första stund och massor med affärer och samarbeten. Det är riktigt häftigt. Och nu har de ju satt in det här i kalendern så folk har ju det här datumet inplanerat. Och då kommer. Det är häftigt. Du menar att du har klart med ytterligare en gång här nu då, efter det här? Ja, vi utvärderar ikväll och sätter datum för 2020. Och så går ut med det imorgon eller början nästa vecka. Och vi har ju så att de som har varit med har förtur och bokar platsen. Och sen släpper vi platserna. Men vi har ju tyvärr fått neka många att ha platsen här gången. Och det är jättetryckt, det är häftigt. Det är härligt med att sitta upp alltihopa och ta det här varvet här. Tillfredsställande. Ja, det är det. Men det är ju hela tiden någonting och någon skräp att plocka upp eller någon bord som fattas eller någon kaffekopp som är där och någon som har någon fråga. Så. Men det är det här som jag är till för. Det är min dag, så att säga, idag. Det är ett komplett IT-företag. Allting en företagare kan behöva på nätet och i sitt arbete, det har vi. Och vi står då med alla projekt, verktyg, hemsidor, e-postadresser och så vidare och så vidare. Och vi arbetar med alla de verktygen själva i vår verksamhet. Så vi har koll på läget. Så får man en kontaktperson. Du ringer till mig, Sara, eller till Mats, eller Joakim, eller någon av de andra. Vad kommer det sig att ni väljer företagssalongen? Vi var lite nyfikna. Så vi var här i våras och hälsade på och gick runt bara. Vi hade ju ingen monter eller något sånt där. Utan vi bara var runt och hälsade på och tittade runt och pratade med folk. Och så här, så tyckte vi att ja, men det kanske är ett bra ställe att synas. Eftersom vi ändå har ett kontor i Karlstad. Så vi finns ju på plats. Sen har vi huvudkontoret i Stockholm. Det är lösningar för allt när det gäller webb. Allt. Och det de inte kan, eller vi kan, det lär de sig. De har hållit på sedan 98, det är lite före min tid. Men de har ju utvecklat många av programmen själv också. Så att det som behövs, det kan vi stå till tjänst med. Berätta lite om kraftkommunikation. Vi hjälper våra kunder med deras kommunikation helt enkelt. Oavsett om man har en egen kommunikatör, kommunikationsavdelning eller inte, så kan man behöva hjälp och då kan man anlita oss i den utsträckning som man själv behöver. Så vi kan antingen vara med och ta fram mål och sätta strategier och jobba utifrån det, eller så kommer vi in och hjälper till med bara innehåll, skriver, fotar, filmar till sociala medier och webbplatser med mera. Där ligger ju tiden. Ja, det känns så. Och vad specifikt då? Vad är det? Ni går in eller Facebook och Instagram eller vad är det? Ja, det är mycket Facebook och Instagram. De flesta av våra kunder använder ju de kanalerna. Så att de är vi vana att jobba med. Berätta lite om det här. Det ser ju lite high-tech ut. Safetron är ett företag som tillverkar och säljer elektriska lås. Det är låsna som sitter i dörrarna. Så att andra installationsföretag använder våra lås till sina passersystem. Vad är det som är? Det är ju lite nyare grejer detta. Ja, vi har faktiskt funnits i 25 år. Så att men det finns lite olika typer. Det är motorlås, elslutbläck och eltryckeslås. Det är liksom lite olika varianter och olika säkerhetsnivåer på vad de vill ha. Går det att trenda i det eller? Nej, det gör det väl egentligen inte tycker jag. Men det är väl mer att det går åt det här hållet. Att det ska vara lite mer nödutrymning och lite såna här grejer. Och sen högre säkerhetsklasser och lite sånt där. Det är väl det håller det går åt kanske. Jag har hört att larmbranschen och sånt där är stor idag, men låsarna följer med där. Ja, det gör de. Det blir mer och mer elektriska lås faktiskt i branschen överhuvudtaget. Det här är medicinsk rigg som man kan ha på klinik då man kan behandla hela människan. Och den är utformad på det sättet att det är bekvämt att man kan till exempel de som jobbar anatomiskt ligga på en brits eller en bänk och så använder man den här riggen för att då få in det här ljuset i cellerna. Och när det här ljuset som är specifikt avvägt träffar cellerna så sker det en biokemisk process som läker. Och då kan vi välja vad vi vill ska ske där inne och vad den ska göra.
Och just nu så har vi 15 FDA med kliniska studier som är godkända för vad den här gör. Och i det här utformat just idag så är den för bland annat plantarfasciit, hälsbara, kronisk ländryggsmärta och generell neuromuskulär smärta i hela kroppen. Det är de basområdet då. Sen använder vi maskinen även utanför de kliniska studierna och gör empiriska studier, och då kan vi använda den på hela kroppen. Så det som är populärt idag, som är den nästa nivå, är att jobba med autismspektrat på speciellt barn och ungdom. Då det är väldigt snabba och goda effekter. ADD, ADHD, dyslexi till exempel. Vi är här och försöker träffa våra kunder, andra företag, privatpersoner, bankkunder med mera. Vi ställer upp en stor besättning här idag. Vi har folk från både försäkringssidan, banksidan, privatsidan, så att vi är ett bra gäng här idag. Har du några kontakter här på bordet här eller framför det här? Jag kan ta fram en här. Varför berätta om det? Det är ju en väldigt smart laddtimer som vi rekommenderar alla som har kaffebryggare, och det har väl allihopa. Kan även ladda grejer i garaget. Elverktyg brukar jag ha den här till. Jättebra. Enkel. Trycker på en knapp 4 gånger. Timern är igång, stänger av sig själv. Minskar risken för brand. Så att, jättesmart grej. Enkelt sätt att skydda sig själv. Men i övrigt då, vad tänker du när det gäller försäkringar idag då? Det var en bred fråga. Nej, men vi är Värmlands bolag med väldigt många kunder, väldigt många nöjda kunder, och det är vi stolta över givetvis, att det är därför vi är här idag. Vi jobbar ju skadeförebyggande givetvis, och vi vill ha fler kunder helt enkelt och träffa dem vi har, så att det är väl det korta svaret på varför vi är här idag. Jag menar det här med att förebygga olyckor och sådär, det är ju oerhört viktigt. Absolut, det håller jag med dig. Det har vi ju personal som gör, skadeförebyggare, brandskador, vattenskador, inbrottsskador, dataintrång, kan stå där och rabbla hela kvällen om vi vill. Det finns massor. Men ni har trevligt här idag? Absolut, har vi. Jättebra. Trevligt i vän. Träffa mycket kunder. Mycket kunder blir det. Ja, jag är ju brottare i grund och botten då, och efter min idrottskarriär så har jag jobbat mycket med träning och hälsa. Så att idag är jag här och ska föreläsa tillsammans med näringsforskaren här, Magnus Nylander. Vi ska prata bland annat om hur jag själv lyckades ta mig igenom vissa svårigheter som jag hade i min karriär. Jag drabbades bland annat av näringsbrister då, bland annat av järnbrist. Men med hjälp av Magnus Nylanders koncept då, så lyckades vi häva det här och optimera näringsuttaget. Så vi ska prata om det här och dra en röd tråd då, från idrotten till andra grupper av människor och motionärer och så vidare. Då. Jag menar det, det är ju en brutal form fortfarande, men det finns ju pusselbitar att lägga hela vägen ut till den som kanske inte rör sig så ofta. Absolut, det finns ju massor att prata om, och även de som är i rörelse och motionerar regelbundet behöver inspiration, de också. Då. Så att, sen ska jag prata lite mental träning också. Då. Det glömmer man många gånger bort när man pratar hälsa och hur det påverkar vår fysik och vår kropp. Då. Så jag ska dra en röd tråd även där då, från min idrottskarriär, och hur jag jobbade mycket mentalt. Då. Och hur det fick mig att prestera bättre men också må bättre. Hur har det kommit sig att du och Martin är i lag här då? Du är ju lite forskare, och så berätta om din roll i. Ja, det var ju egentligen Martin som från början kontaktade mig. Och det ledde till ett långvarigt samarbete, och där vi då försökt optimera Martins förmåga i olika avseenden. Och där har vi ju värden som vi idag kan visa svart på vitt, hur vi kunde förbättra saker och ting och försöka då lära andra och inspirera andra till att börja röra sig och äta bättre. Och vara glada och ha kul också. För det... Alla säger att röra lite grann och säga, men det här med maten och det här med näringstillskott och allting, vad tänker du där? Ja, det är det att om man har dolda brister, vilket vi ofta har genom att vi äter för dåligt, då svarar vi inte på träningen. Vi återhämtar oss för dåligt och så vidare. Så att det är alltid grundläggande med ett bra näringsintag. Och ingen kedja är starkare än svagaste länken. Och näringen glömmer väldigt många fysiskt aktiva. De vet inte betydelsen av det, va? Men det är, ja, så är det. Ja, vi brukar också säga att det spelar ingen roll vad du stoppar i munnen om du inte tar upp näringen du äter. Så det är också viktigt att ha en bra tarmflora. Så det pratar vi mycket om också då, med probiotika och mjölksyrabakterier. Hur viktigt det är för att minska infektionsrisken och för att vi ska få ett bättre näringsupptag. När du träffar någon, vad är det första du tänker då? När du ser på personen, tjock, smal och... Ja, man lär sig, man får ju en blick alltså. Men det här med övervikt, det är ju också ett växande problem. Folk blir ju tyngre och tyngre. Trots att det skrivs väldigt mycket hälsa så blir vi fetare och fetare. Och det är ju för att det är väldigt mycket som förmedlas, som är sån här quick fix som inte hjälper.
Utan här måste man sätta sig lite på skolbänken och lära sig de grundläggande sakerna. Det är inte särskilt svårt. Och där försöker vi hjälpa till, Martin och jag, tillsammans. Är det träning över tid också, Martin, som du har sysslat med? Ja, absolut. Det gäller ju, det är ingen quick fix, utan det här är någonting som man ska följa resten av livet såklart. Att motionera regelbundet. Och tittar man ändå på svenska folket så har man sett att kunskapen är väldigt stor. Det är tv-program, det är tidningsreportage och poddar och sociala medier och så vidare. Vi är ett av de gymtätaste länderna i världen, så att vi borde väl inte ha något problem med ohälsa. Men tack vare den här kunskapen så är det många som har svårt att få till det i sin vardag och få in träningen och motionen regelbundet. Ett tips då? Ja, ett tips. Då skulle jag vilja säga att man ska ha ett tydligt mål. Det kan kännas lite uttjatat sådär, men det är otroligt viktigt. Har man ett långsiktigt, bra, tydligt mål, då brukar man få det här att funka över tid. Både när det gäller kosten och träningen. Du håller med? Ja, och tänka på regelbundenhet. Man inte sticka ut och träna stenhårt några dagar, utan tänka långsiktigt. Vad kommer det att ni är på företagssalongen idag? Nej, det är viktigt att synas lokalt och visa sig att man, vad man håller på med. Att vi är en redovisningsbyrå som jobbar lokalt och i hela Sverige och hela Norge. Vi passar på att synas här och få vara, ja, träffa potentiella kunder och träffa andra aktörer i samma bransch. Det känns som ni blir större och större. Ja, vi växer. Vi är idag en 35 medarbetare cirka i Oslo och här i Karlstad. Och jobbar mot, ja, ständig kundinflytt och nya kunder. Geografiskt bra också med Norge rätt nära. Ja, det är det. Så Karlstad är en väldigt fin stad att ligga i för vår del, såklart, som jobbar med Sverige, svenska företag i Norge. Så är det väldigt bra för oss att kunna ha närheten till Norge samtidigt som vi har en fin stad att jobba i Karlstad. Om ni, när någon ringer till er, är det bara att ringa oss. Hur är gången på det hela? För alla som är, så är det bara att ringa in till oss eller komma förbi på vårt kontor. Vi har ett litet godisställ i gången som folk kan få och ta sig lite godis. Så kan man kom och ta en prat och få prata om redovisning, om vi kan hjälpa dem med något. Vi jobbar just med företagsstädning och se till att underhålla arbetsplatserna här i Värmland och även i andra delar av Sverige också för den delen. Men just idag så är det här i Värmland. Vad gör ni på arbetsplatserna sådär? Vi ser till att städa så det är riktigt fint. Hur länge har ni varit funnits här i Karlstad? Vi har funnits i mellan snart 15 år. Då har vi framförallt på med hemservice förut, hemstädning. Men idag så jobbar jag just med företag, mot företag. Så vi även underhåller företag och deras arbetsplatser. Så att vi gör jobbet som vi är bäst på och du kan göra jobbet som du är bra på. Det känns ju som utvecklingen går ju framåt på allting här. Har det blivit bättre om man hör lite sämre eller samma det var tidigare? Det är ju bra mycket bättre. Väldig utveckling. Både för de som måste gå igenom hörseloperationerna plus alla tillbehör. Hjälpmedel som finns idag är fantastiska. Jag har själv, ska jag visa här kanske? Jag har själv en, det här kallas för en streamer. Och den, när telefonen ringer, då behöver jag bara trycka här. Så jag behöver inte bry mig om telefon eller någonting. Så det går direkt trådlöst in i skallen då, via hörapparaten då. Så ni är här och berättar att det blir bättre och bättre hjälpmedel? Ja, absolut, absolut. Så det är bara positivt det som händer inom hörselvården. Clarity of Mind, det är ju då ett utbildningsnätverk framförallt, där vi kombinerar värdeteori och positiv psykologi. Och då kan du då få göra en sån här insiktsprofil. Och det innebär alltså att du får reda på hur du tänker, kommunicerar och fattar beslut. Är det något nytt det här eller någonting som har funnits? Det här är ju någonting som baseras på värdeteorin, alltså hur du värderar. Och det är nytt. Vi har ju då licensen för Sverige att utforma de här rapporterna. Och det ger dig möjligheter att inse att du faktiskt har ett tankemönster. Du har upptrampade stigar i hjärnan som gör att du kommer i samma tankevurpa hela tiden. Och bara bli medveten om det kan hjälpa dig otroligt mycket när du kommunicerar. Vi är ett elkonsultföretag som håller på med konstruktion av el- och telelösningar i fastigheter främst. Vi gör mycket skolor för tillfället, har gjort väldigt mycket fastigheter, även sjukhus. Jobbar mycket med besiktningar, kalkyler och projektering.
Då är ni väl nöjda med att det byggs mycket nu för tiden? Absolut, klockrent. Så kommer det så att ni väljer att vara på företagssalongen? Och det är första gången vi är med. Vi tycker det är kul att vara här och synas och höras lite grann. Ja, vi håller på med profilering för företag. Allt ifrån kläder till bilar till muggar och liknande. Allting som profilerar företaget. Hur kommer det så att ni varit på företagssalongen idag? Jag har varit med på Barbers brygga på luncherna ett antal gånger och träffat Jakob och lärt känna honom. Så det kändes som naturligt att vara med här. Jag var med första gången förra året och det blir väl nästa år också, antar jag. Det är ett bemanningsföretag som anställer bara pensionärer som har mycket kvar att ge i sitt liv då. Det finns väl många pensionärer som bra hantverkare och allt möjligt? Ja, absolut, det är hur mycket som helst. Just nu har vi väldigt mycket med kontorsrotter kan man säga, som har utbildning i juridik och bland annat. Mm. Det måste vara kul att jobba med de här äldre, ofta positiva människorna då. Absolut, det är en fröjd att jobba varje dag med dem. Mm. Kommer det så att ni besöker företagssalongen? Ja, Jakob var och knackade på dörren tänkte jag säga och tyckte att vi skulle vara med. Och det är första gången vi är här och det är jättespännande och mycket trevliga människor som är här. Karlstad Energi, vi har tre nyttigheter här i Karlstad. Det är fjärrvärme, renhållning och elhandel, försäljning ute i hela Sverige. Vi kör ut för dagen med el och värme och allting sånt där. Vi såg ju solceller där borta. Ja, precis. Det är våra samarbetspartners som finns här också. Vi knyter kontakter här idag. Det känns väldigt bra. Många intresserade besökare hos oss. Det ligger i tiden det med energi. Ja, det gör det. Vi pratar mycket om förnyelsebar energi, ursprungsmärkning, solceller inte minst här. Och ersättning för det. Ni utökar, ni blir större och större. Ja, det är jättekul är det. Och det är roligt att så många vill fortsätta handla våra produkter. Alltså, även efter 30 år. Så att, vi har gjort mycket förändringar senaste tiden. Gjort vår produktion mer hållbar. Jobbar lite smartare och sådär. Och utnyttjar vårt lilla utrymme i lilla insamling så gott det går. Det är ju lite speciellt för folk att komma och välja i funderande disk där kanske. När man ser det färskt och fräscht allting. Ja, men precis. Och det är ju, det vill vi hålla kvar. Det är därför vi byggde om butiken till i år och att vi till nästa år hoppas kunna göra ännu större butik där med mer sittplatser och ha en bättre restaurang så att säga. Har du några tips då om någon som kommer in och fredag och ska ha helgmiddagen och välja någonting från ditt bord? Ja, men då tycker jag man ska börja med en förrätt på en laxbakelse, två stycken. Och sen så ska man väl ha lite skaldjur, självklart. Så, ja men det tycker jag. Och ska man prova chili aiolin? Den är bra, riktigt bra. Det är någonting. Mm, det är bra. En ny säsong står inför dörren här, kanske drygt en månad innan vi är på Tingvalla. Hur ser det ut? Det ser väldigt bra ut tycker jag. Bra fart på pojkarna och vi tränar på bra. Så vi ser fram emot isen nu. Banden här då, vad känner du inför vintern? Nej, men det ska bli intressant och lite nya grabbar i laget så att, och ny tränare så det blir kul att se hur Kai ska sätta sin prägel på Baltic. Jag förstår att det har varit rätt så hård träning emellanåt. Ja, men den har känts på ganska rejält faktiskt så att det känns bra. Vad säger du då inför säsongen? Jag håller med både Kai och Gustav. Jag tror på en bra säsong. Vi har fått behålla stora delar av truppen och hoppas att vi kan ta fart där vi avslutade förra året. Så jag ser fram emot det. Kai, vad ska man sätta för mål för Baltic här nu? Jag vill inte sätta upp något mål här. Vi ska väl ha lite teambildning och målsättning här framöver. Men vi siktar väl ganska högt i alla fall. Ja, då vässar det här gänget rätt hårt nu. Ja, jag tycker vi har bra kvalitet på träningen. Och mycket folk på träningarna framförallt. Så att det ser bra ut. Ser stabilt ut. Ja, men det tycker jag. Absolut. Skoghalls Folkets hus, du har varit här förut. Ja, det är nog tionde gången tänker jag, som är här. Hur ser det ut för dig ute på Skoghall? Ja, det rullar på. Det har gett lite affärer idag i alla fall. Några nya konferensgäster och någon samarbetspartner. Du har jobbat länge med Folkets hus. Jag vet, du startar väl i Deje här och utvecklingen på detta, vad säger du? Jag har hållit på i 19 år så att ja, det är ju olika hus men Skoghall nu känns ju som vi är på gång i alla fall. Det är ortens samlingspunkt lite grann. Ja, vi försöker vara det i alla fall. Alltså, vi har ju bion och vi har ju allt möjligt, samlingslokaler och så, lunch och bibliotek. Så att vi är väl en samlingspunkt i Skoghall, så är det ju.
Du som har varit med så länge, har du någon gammal anekdot för någon av de här rollerna? Nej, alltså det som är häftigast jag har gjort är ju att kört JAS-planar genom dig. Det är väl det främaste vi har gjort någon gång, 2001. Så att den kan man leva på länge. Hur löste du det? Egentligen förstår jag inte hur det gick, men rätt person så går det ju tydligen. Kul. Jättekul. Varför kommer det så att ni är här på företagssalongen? Jag tycker att det är jättebra att sprida företagsmärket. Försöka få fler företag att förstå vad viktigt det är med hälsa och friskvård för sina anställda. Psykisk ohälsa ökar ju som bara den. Och då är ju träning något som kan påverka och förebygga psykisk ohälsa. Det här med träning nu, det har ju blivit en trend och mycket gym och allt möjligt sånt här. Vad säger du om det? Det ligger i tiden. Det tycker jag verkligen. Det är ju jätteviktigt att fler och fler förstår vad viktigt det är med träning. Kan få oss att må mycket bättre och ja, men dels förebygga men även reparera kroppen ifall det är så att man kanske har ont någonstans. Så det ligger i tiden, det tycker jag. Mörkret gör sitt intåg nu lite grann över Sverige här och det kan kännas lite tyngre. Så där. Men vad har du för några tips när det gäller träningar för att komma igång under hösten? Ja, men dels kan det vara att man kanske sätter upp ett mål som är personligt för dig så att du känner att ja, men det här är viktigt för mig och det är du tänker på så att du tar dig iväg till träningen. Och sen är det ju faktiskt så att nu när vi kanske kryper in och blir lite tröttare för det är mörkt och tråkigt väder så blir du ju faktiskt piggare när du väl har tränat. Så när du är som tröttast, det är då jag tycker du ska släpa dig iväg på träning så att du blir piggare helt enkelt. Ett lite längre mål som man följer. Ja, det är ju också en bra grej. Kanske sätter upp småmål efter vägen, men absolut ett långsiktigt mål och sen något som du hakar upp dig på efter vägen liksom. Och inte gå direkt in och göra VM-final första träningen. Nej, det är ju dumt kanske. Det är ju tråkigt ifall man känner att man misslyckas. Så att, nej, men det ska väl vara smarta mål som man kan uppnå och som ja, känns mätbara och relativt anpassad efter dig liksom. Realistiska. Realistiska var ordet jag sökte. Stort tack. Tack. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.